Det ni levererar från mässans del, va, det är ju helt fantastiskt. Det är Försvarsmakten, va, det är Stockholmsmässan och det är ju Lokum och det är Region Stockholm. Alla är ju helt i samma synk och det ändras planer, hej och hå, och alla löser uppgiften. All effekt finns ju här, alltså byggplaneringarna som de projekteringsgrupperna sitter med ändras. Och ni ser ju hur väggarna ser ut här, men det är ju allt. Alltså, det är ju ventilationsdelar med också gendragningar, det är VVS, avlopp, vatten. Så alla de här funktionerna, ingen nämnd, ingen glömd, finns ju för att skapa en helhetsbild. Ja, Stockholmsmässan har ju visat vilken kapacitet och förmåga som finns här bland medarbetare att så snabbt kunna sätta upp en produktion, och det här är någonting som görs hela tiden. Jag hoppas att det här ska kunna visa att Stockholmsmässan är stark, har ett väldigt kraftfullt erbjudande. Det finns en professionalitet i att sätta upp stora produktioner, i det här fallet då fältsjukhus, men det kan vara stora mässor också. Och att vi ska nu få allt fler att faktiskt inte bara boka av utan boka om och boka på stora mässor och kongresser för framtiden. Därför att jag tycker att det här visar på att vi är enastående, det här är världsklass. Jag tycker att Stockholmsmässan har en styrka som inte andra mässor har. Jag skulle vilja säga att det här är ett fantastiskt exempel på hur ett gott samarbete ska vara. Jag tycker att Stockholmsmässan har varit snabb, de har varit välkomnande och de har sett till att vi har kunnat samarbeta Försvarsmakten, regionen och Stockholmsmässan på ett alldeles förträffligt sätt. Från att vi fick beskedet att inte kunna ha sammankomster med mer än 500 när luften gick ur, att inte kunna producera event, till att vi sen snabbt kunde ställa om och samla den kraften och energin igen. Det finns ett otroligt engagemang från både vår egen personal på Stockholmsmässan och våra underleverantörer och entreprenörer. Folk sliter verkligen, både tjejer och killar som är här och producerar. De är svettiga panna men de har ett varmt hjärta och alla vill verkligen hjälpa till. Det är ett otroligt fint engagemang. Det här är ju fantastiskt, det här samarbetet som sker mellan er och försvaret och sjukvården. Hur man tillsammans mobiliserar kraft för att lösa vår tids största samhällsutmaning. Så det är ju otroligt imponerande hur snabbt ni agerar och med det engagemang och arbetsinsats som sker. Så vi är djupt imponerade.